Bagageluckan är eldriven och går att öppna och stänga elektriskt via knappen på instrumentbrädan, kortet eller knappen på luckan. Under bagageluckans rörelse går det att stoppa rörelsen med ett andra tryck på någon av knapparna. När bagageluckan har stoppats går det att öppna eller stänga luckan manuellt eller fortsätta den elektriska manövreringen genom att trycka på någon av knapparna. Efter tryck på någon av knapparna stängs eller öppnas luckan till den inställda höjden. När bagageluckan är öppen kan öppningshöjden justeras manuellt till önskad nivå. Öppningshöjden kan lagras genom att hålla knappen på luckan intryckt i mer än 3 sekunder. Bagageluckan stängs med samma knappar som den öppnas. Bagageluckans inre knapp för stängning är placerad på den nedre delen av luckan. Det finns även en handsfri funktion för bagageluckan som möjliggör öppning eller stängning om du har händerna upptagna. Funktionen går bara att använda när bilen står parkerad med motorn avstängd och vänteläget via stopp- och startfunktionen är inaktiverat. Med Renault-kortet på dig, lyft foten samt rör foten i en svepande rörelse framåt in under stötfångaren. Bagageluckan stängs på samma sätt. När bilen känt av kommandot stängs bagageluckan efter ungefär 3 sekunder och en ljudsignal hörs. Med en höjd från marken på 571 mm och en bredd på 1074 mm är det mycket enkelt att komma åt bagageutrymmet. Skidluckan i baksätet gör det också möjligt att frakta långa föremål. Det robusta golvet i 2 sektioner med lastförankringar ger en lastvolym på 86 kubikdecimeter. Det finns 2 möjliga konfigurationer. Ett lågt golv för maximal lastvolym och en standardhöjd som ger ett plant golv när baksätet är nedfällt. En sektion av golvet kan placeras uppfällt för att avdela bagageutrymmet. Baksätet är delat i 1/3 och 2/3 samt utrustat med ett Easy Brake-system, vilket ger enkel nedfällning av baksätet från bagageutrymmet med hjälp av 2 reglage. Lastvolymen under insyningsskyddet är 572 kubikdecimeter och kan lätt utökas till 1700 kubikdecimeter när baksätet fälls ner, samt en lastlängd på 1116 mm med uppfällt baksäte och en lastlängd på 2010 mm med nedfällt säte. Fäll in insynsskyddet genom att sänka handtaget en aning och sedan styra dess rörelse. Ta bort insyningsskyddet genom att frigöra fästpunkterna. Det sätts tillbaka i omvänd ordning.